Så att välkommen fram Agneta och scenen är din. Tack så mycket. Tack. Och tack så mycket för den fantastiskt härliga övningen vi fick här. Skönt att röra lite på kroppen så vi orkar med nästa timme också här innan lunch. Tidigare år så har vi haft något som vi kallar för Skolfederationsdagen varje höst. I år har vi Skolfederationsdagen som en del i det här, fast i mycket större sammanhang. Och det är jättekul, för Skolfederation är bara en liten pusselbit i skolans digitalisering. Så det är jätteroligt att se så många här och som sagt ha ett väldigt brett program kring det här. Jag förstår att det är många här som kanske inte ens har hört talas om Skolfederation tidigare, så att jag skulle gärna vilja ge en liten beskrivning av vad det är. Skolfederation är en identitetsfederation. Och definitionen på det är en sammanslutning av organisationer som har kommit överens om att lita på varandras elektroniska identiteter och behörighetsstyrande attribut för att underlätta användarnas åtkomst till elektroniska tjänster och skydda den personliga integriteten. Och vad betyder det här då? Ja, det betyder det man kan höra att det är medlemmar här det handlar om. Man behöver vara medlem i den här sammanslutningen. Det handlar om samverkan, verkligen. En federations medlemmar, det är de som är federationen, så att säga. Och det handlar om inloggning. Det här med att få behörighet och bli inloggad i de systemen som man ska ha tillgång till. Och det handlar om säkerhet. Vi behöver ha en större säkerhet kring identiteterna och vad man ska komma åt helt enkelt i skolan. Så för skolfederation då, vad kännetecknar skolfederation? Jo, det är faktiskt en teknisk standard i botten och en gemensam infrastruktur som då medlemmarna i federationen använder sig av gemensamt. Och det är en del i skolans digitalisering. Det behövs väldigt mycket mer, men det här är en viktig pusselbit för att man ska komma vidare på ett bra sätt. Man kan också kalla det för ett medlemsregister. Det är egentligen våran, IIS är federationsoperatör för Skolfederation, och det är egentligen våran uppgift att hålla det här registret uppdaterat och säkert hela tiden. Och de som kan vara medlemmar i Skolfederation är dels användarorganisationer, mestadels skolhuvudmän, och tjänsteleverantörer, alltså de som levererar tjänster till skolan. Och det här är då en möjliggörare för single sign-on i skolvärlden för elever och skolpersonal. Och våra mål då med just Skolfederation, det är användaren i fokus såklart. Det ska vara enkelt för användaren. Så tanken är att användaren loggar in en gång, alltså eleven eller läraren. Och det gör man i sin hemorganisation. När man kommer till skolan eller om man nu gör det hemifrån, men i sin egen verksamhet loggar man in. Och sen får man då tillgång till det man ska ha tillgång till via federationen. Vi vill ju att det här ska ge mer tid för lärare såklart, för det är många idag som lägger ganska mycket tid på att administrera lösenord, lösenordstrul. Det är bättre att lärarna får ägna sig åt pedagogiken på lektionerna istället. Och det är också ett starkt skydd av integriteten. Man kan faktiskt anonymisera identiteten också om man vill med den här tekniken. Och för tjänsteleverantörerna så innebär ju det här att man behöver inte hantera lösenord och användardata på samma sätt. I och med att användarna de loggar in i sin hemorganisation och det är den informationen som används sen. Så det blir mycket enklare. Och man får också ett och samma sätt att integrera till sina kunder. Man behöver inte göra det speciellt utifrån just olika kunders verksamheter eftersom man använder samma standard för det. Och det är på samma sätt för skolan och användarorganisationen.
att där man använder den här standarden och det blir mycket enklare att koppla in nya tjänster. Och en stor del i det här är också att man ju själv då har hand om sitt användardata. Det är ju skolan eller skolhuvudmannen själv som har en ordentlig kontroll på vilka användare man faktiskt har. Och, så att användardatat inte behöver ligga ute hos tjänsteleverantörer. Det är viktigt att användaridentiteter tas bort självklart också när de inte längre är aktuella. Och det har man mycket större möjlighet att göra då när man själv sitter på alla de här. Och vi ser också ett mål i utbildningssektorn som sådan. Att det här leder till en ökad säkerhet och att det faktiskt driver utvecklingen framåt med hjälp av de här delarna. Det är ganska lätt att missförstå vad skolfederation är. Pedagogiskt sett så vet jag att man inte ska berätta vad inte saker är. Men i det här fallet så gör jag faktiskt det ändå. Bara för att betona att skolfederation är inte en central inloggningstjänst. Det är heller, man loggar inte in med skolfederation utan man loggar in i sin egen organisation. Och skolfederation som sådan lagrar ingen som helst användarinformation. Och de avtal man behöver mellan en tjänst och en skolhuvudman behöver man oavsett om man kör använder skolfederation eller inte så att säga. Och vi har ju sett här precis från Botkyrka vad det kan innebära i verkligheten när man använder skolfederation. Och det är jättekul att få se det från det hållet. Så skolfederation är alltså en standard för hur man integrerar systemen mellan användarorganisationer och tjänsteleverantörer. Så federationen finns med ett lager däremellan. Dagen till ära så har vi en splitterny internetguide. Ni har säkert sett IIS internetguider för vi har ganska många vid det här laget. Men den här internetguiden handlar om federationer och digitala identiteter. Så vill ni veta mer om hur det här fungerar i praktiken och vad det innebär så rekommenderar jag starkt den här guiden. Lite grann om hur det ser ut idag i skolfederation. Vi har 174 medlemmar. 123 av dem är användarorganisationer. Och 51 stycken är tjänsteleverantörer. Och 93 av användarorganisationerna är kommunala skolhuvudmän. Och spridningen i landet ser vi på kartan här ovanför. Vi har också ett antal friskolor, några förbund och en myndighet. Och det är SPSM, Specialpedagogiska skolmyndigheten, som är medlem. Tjänsteleverantörerna, det är en blandning av stora och små. Och de levererar en väldigt massa olika tjänster till skolan. Och för att få bli tjänsteleverantör, medlem i skolfederation så behöver man vara rekommenderad av en skolhuvudman eller en användarorganisation. Det ska alltså finnas en efterfrågan efter tjänsten i federationen. Så här har medlemsutvecklingen sett ut över åren. Skolfederation startade hösten 2012. Och det är klart, i början är det inte så jättekul. En organisation i en federering har ingen att federera med. Så att vi är väldigt tacksamma för de här som från början såg visionen av hur det skulle bli. Men därefter så har det vuxit på bra. Och vi vet att just nu är det många kommuner, användarorganisationer och också tjänsteleverantörer som sitter och förbereder inför att bli medlemmar i federationen. Så vi tror på en väldigt bra tillväxt nästa år också. Resurser för var man hittar information om federationen om man vill veta mer. Vi försöker lägga ut allting på webbplatsen. Så där finns en massa olika saker.
Vi skickar ut nyhetsbrev, de får ni jättegärna anmäla er till. Det finns både de generella och de mer tekniskt orienterade nyhetsbreven. Vi har en referensgrupp som är rådgivande för policy för Skolfederation. Det är det styrorganet som finns i Skolfederation. Och där är man jättevälkommen också att gå med och engagera sig om man vill. Har man någon fråga går det också bra att bara lyfta den i referensgruppen. Och protokoll och mötesinformation finns också på webbplatsen, så att det är helt transparent. Vi brukar också spela in många event som vi gör, till exempel som idag, och det lägger vi ut på Skolfederations webbplats förstås. Och där lägger vi också presentationerna från idag, så vill ni kika på dem i efterskott så är det bara att gå in där så hittar ni dem. Under hösten här så har vi dragit igång halvdags informationsträffar ute i landet, för att det är inte alltid så lätt att komma till Stockholm, så därför åker vi ut, och just nu håller vi till i södra delarna av Sverige. Och nästa informationsmöte kör vi i Staffanstorp den 5 december. Och känner ni behov av något sånt här eller vill att vi ska komma till er region, så får ni jättegärna tipsa oss om det. Och vi kommer också att köra vidare med introduktionskurser under våren. Kommer det inom kort. Schema för det. De är helt kostnadsfria för medlemmar. Vi har ju mycket skojiga nyheter från Skolverket, och även om Peter redan har berättat lite om det här, så jag tycker det är så roligt så jag måste också ta upp det. I de nya strategierna som Peter berättade om, så finns det en uttalad strategi att gå tillsammans med oss på IS att arbeta för en heltäckande utrullning av Skolfederation i landet, att man ska jobba för det. Det tycker vi är jättekul. Och de digitala nationella proven som Peter också nämnde, där har ju utredningen då föreslagit en försöksverksamhet som börjar med redan 2018 fram till 2021, och att från och med 2022 så ska alla nationella prov vara digitaliserade. Och just nu så håller man på att titta på från Skolverkets sida hur man kan använda Skolfederation i samband med det här. Också jätteskojigt. Vidareutveckling av delarna i federationen kommer inte jag ta upp här, för de kommer vi prata om i eftermiddag istället. Kommer min kollega Robert att prata om. Så det tar vi då. Vi har en federationsmonter här nere bland utställningarna. Där är ni jättevälkomna att komma och prata med oss om federationer. I övrigt så finns vi här. Så, och med det så tackar jag så mycket.